Jag har tänkt mycket på, och många av tittarna också, på statsminister Stefan Löfvens USA-resa. Ja, just det, ja, precis. Där han bland annat träffade Hillary Clinton. Ja, det har varit hans första stora resa till USA nu. Mm. Och att få träffa Hillary, det är ju inte dåligt. Nej. Det är till och med nästan bättre på ett sätt och vis än att träffa Obama. För Obamas popularitet är på väg lite grann ner nu, så nu brukar vara med president som ska sluta och inte kan bli omvalda. Men Hillary ligger ju väldigt bra till i mätningarna. Mm. Och mycket pekar ju på, även om hon inte själv har sagt det, att hon kommer att satsa på presidentloppet, höll jag på att säga. Ja, precis. Och där ligger hon ju väldigt bra till. Och skulle hon bli vald 2016, då kommer ju förmodligen hon och Stefan Löfven vara regeringschefer samtidigt. Ja, så man kan säga att det var ett bra strategiskt drag. Ett första bra strategiskt drag då, så att säga. Eller? Verkligen. Ja. Och vi har fått en fråga här från Vetlanda och Ann-Kristin, som undrar om Sverige och Löfven är populära i USA. Mm. Och svaret är ja. Sverige är väldigt populärt i USA. Och speciellt i Obamas och Hillarys parti, Demokraterna, så är Socialdemokraterna populära. Och Sverige är lite grann ett föregångsland eller föregångsexempel. Mm. Och det är det här med att vi har ju höga skatter. Och framförallt att det är inte plånboken som avgör om barnen får gå i skolan, vilken utbildning man får, och även sjukvården. Och så är det i USA. Mm. Och så Obamacare som Obama har baxat igenom då, som handlar om sjukförsäkring och så vidare. Där exakt. För Sverige, man har sneglat på Sverige lite då. Absolut, det har man. Så att, och sen har ju träffat, han varit på EFN också, precis. Just det, ja. Och där har vi träffat Ban Ki-moon där. Ja, också en tung gäst som gärna har fått komma hit. Jag har faktiskt träffat honom en gång. Har du det? Ja, intervjuat honom. Var han bra på engelska? Ja, hyfsat faktiskt. Sådär. Han är ju från Sydkorea ju. Ja. Men kolla, både Ban Ki-moon och Hillary, det är ju typ de två drömpersonerna att träffa för Stefan Löfven. Ja. Och han är väldigt populär, Stefan Löfven, även i FN. Mm. För Sverige är ju en stor bidragsgivare till FN-systemet. Och dessutom kanske du vet vem som är vice boss i FN. Honom har varit och besökt i New York också, Jan Eliasson. Exakt. Och det är väl så att Sverige vill in och bli medlem i FNs säkerhetsråd, som är ambulerande en plats då. Just det. Vi tävlar lite grann mot Italien och Holland. Och Sverige anses vara lite grann en favorit där faktiskt. Ja. Och det har ju Löfven också lobbat för, så han har haft en väldigt bra resa i USA, Stefan Löfven. Vi har fått in precis en färsk nyhet här också, att fast att han är i New York så har han fått fråga om hur går det med budgeten. Ja. För det kommer vi kanske prata om längre fram nästa helg och så vidare. Och där vill sträcka han ut och nyo en hand till Centern och Folkpartiet, så vi får se var det landar någonstans. Mm. Och då ska ju Sverigedemokraterna bestämma sig vilken sida de kommer stödja då. Ja. Och då kan det bli regeringskris om de väljer att stödja alliansen helt enkelt. Absolut, en rysare faktiskt. Ja. Vad har du mer fått in för fråga då, Marcus? Ja, vi har fått en fråga här ifrån Karlskrona. Ifrån Lena som såg förra helgen, Jesper, när vi talade om att det skulle vara val i Storbritannien, ja. Kommer ihåg. Och hon undrar, kommer det vara val i fler länder i Europa nästa år? Och titta här, en rad olika länder kommer att ha val. I Finland till exempel ligger Centerpartiet väldigt bra till. Och sen kommer det vara val i Vitryssland, och där är det ju inte något speciellt demokratiskt val. Nej. Då kan det bli turbulens, för just när det är val så kanske chansen för demokrati kan öka, det kan bli protester och så vidare. Polen är ett viktigt EU-land, Storbritannien som sagt, Turkiet, Spanien och Portugal. Här går vänsterpartierna väldigt, väldigt starkt nu i Spanien och Portugal. Så det kan bli regeringsskift i båda de två länderna. Mm. Och där finns det ju en eurokris som har borrat sig djupt ner, och det kanske är intressant också ur den aspekten. Precis, det är det som påverkar Rajoy där som är premiärminister. Så det är många spännande val vi kan prata om nästa år här i Europa. Det, herregud, du är ju här för att stanna, eller hur? Ja. Mer då, Marcus? Ja, vi har fått jättemånga frågor om Bromma flygplats. Ja. Bara för att alla vet, den andra flygplatsen, eller Sveriges huvudstadens äldsta flygplats, ja. Om man säger, som ligger inne i stan. Just det. Och som är väldigt viktig. Mycket landsortsflyg som landar där. Precis, och där är du inne precis på nyckelfrågan. Ja. Att just landsorten också påverkas. För det här är ju Stockholms stad som har sagt, alltså kommunfullmäktige kan man säga, Stockholm rödgrön rosa, som vill lägga ner Bromma flygplats. Men det är nervöst för Stefan Löfven, för att kommunalråd från Johan Persson ner i Kalmar till Niklas Nordström uppe i Luleå är rosenrasande. Mm. Och så att det här går vi aldrig med på, ni måste backa. Men du ser vem som sneglar lite grann här. Precis. På Stefan Löfven. Vice statsministern där. Ja. Så det är inte vem som helst. Så det här blir en klurig nöt för Stefan Löfven att knäcka. Och vad jag ska svara Lena, jag tror inte att man kommer att stänga Bromma flygplats inom det närmaste. Det tror jag inte, för jag tror att Stefan Löfven är lite... Han är klurig, han kommer att försöka hitta någon annan lösning. Men det gäller så för att få öka kapacitet på Arlanda. Ja, men är det inte bara att flytta dit många flyg på Arlanda då? I så fall. Ja, det är ju det som man måste titta på. Ja. Och han har utsett nu en förhandlingsperson, eller han vill utse en förhandlingsperson. Och det var ju det TV4s egen Ulf Kristoffersson skojade och sa så här, att han är snart inte en statsminister utan en förhandlingsminister. Ja. Så att, men det är ju en koalitionsregering, då måste man ju ge och ta lite grann. Vi hinner med en fråga till, Marcus. Ja, perfekt. Vi har fått en fråga från Janne Ren som undrar... Varför ska vi inte behovspröva barnbidrag? Till och med de som tjänar 60 000 får ju barnbidrag, tar Janne Ren upp.
Och, och han undrar varför ingen nämnt det tidigare. Men det är faktiskt så att Maud Olofsson i Centern tog upp det här när hon var partiledare. Men då sa både Socialdemokraterna och Moderaterna nej. Moderaterna menar på att om barnbidraget minskar när man får jobb och tjänar pengar, då går det mot arbetslinjen. Och Socialdemokraterna sa att det ska ju vara lika för alla. Precis som skola och sjukvård så ska alla få barnbidrag. Så att det här tror jag inte att det kommer inte ändras, tror inte jag. Nej. Nu ska vi påminna om adressen en gång till då. Fragamarcus@tv4.se. Exakt. Ja, och även och det är ju så, det kommer in massor med frågor. Ibland tänker någon kanske, varför får inte min fråga plats? Men det får den ofta. Det är det att det är många likadana frågor. Då bakar du ihop dem som en stor vinerbrödsdeg helt enkelt. Exakt, så måste man göra. Ja. Du kommer tillbaka nästa vecka va? Jajamensan.